av Pepper Clark, lilla djuraffärens skoja skunk. Jag är faktiskt också en stjärna. Ja, fast snarare lite mer åt en komedie. Hon har alltid ett skämt till hans. Lite förvånad om du ser Pepper leka med halka clownskor eller en gummikyckling precis när som helst. Jag tror jag har hittat min nya gren. Pepper kan vara ganska kaxig och fräck och kan tyckas gå över gränsen ibland. Men hon har alltid ett skämt och ett leende på gång för att pigga upp sina vänner. Skratta högt med Pepper och alla hennes vänner i Lilla djuraffären. Vill du veta mer om djuren i Lilla djuraffären? Kolla in lillaspetshop.com.